Att vinterbada är en trend som många hoppat på. När den traditionella badsommaren är över är det många som fortsätter att dyka i det iskalla blå. Men vad är det egentligen grejen? Vill man hitta sitt mantra eller vill man bara väcka kroppen ur vinterdvalan? Vi på Bredfjällsposten tog med våra reportrar Max Leon Conman och Moa Ros som testpanel. Ljungskileviken bjöd på isande vindar och femgradigt vatten som slog mot bryggkanten. Vad känner ni? Det var inte så farligt som jag trodde. Det var bara att när jag var i vattnet kunde jag inte prata. Och som Max sa så känner man liksom inte fötterna, men i övrigt är det inte så jobbigt faktiskt. Det är skönt. Jag skulle behöva vinterbada mer. Man känner sig uppfriskad. Juhu, vi har fått en ny vinterbadare!